Jättebra. Ställde du upp, Ville, helt själv? Vad duktig du var. Ja, men vad duktig, Pej. Kartongen får du inte ta ut, Johan. Fick vi se det för första gången? Nej, kartongen är roligt. Det var första jag såg i mars, det var kartongen. Fick den på. Där ställer man in bilarna, ja. Där ställer man in bilarna. Mm. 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 Rädda lite. Man måste ha lite stack där så att det inte blir riktigt. Det är en gul bil. En gul bil, ja. Och en liten flygplan. Den ska jag visa nu. Ja, det är lite lätt för mattan där. För det är lite, ja, det var den höjden. Sen höjde man på diskmaskin också. Men det var då han gick här. Ja, bollen. Nu gjorde han en gång till så. Mot den här.